Ni ser det där gula där? Det är inte köttfärssås som jag vet att ni tror. Det är faktiskt juice och jag måste säga det för annars kommer folk tro att jag är svinäcklig. Hej, hallå! Jag är inte en vibb-shop. Om ni vill ha tjejer, slash killar, slash... Ja. Så, gå ner i beskrivningen. Klicka, köp. Nej, men jag har helt enkelt skaffat en webbshop för de som vill skaffa helt enkelt kläder. Jag vet inte om det blir så bra, men ni får helt enkelt ge mig lite feedback. Så om de inte var snygga alls så kommer jag ju märka det att ingen skaffar dem. Jag har i alla fall en webbshop. Köp den om ni vill ha. Tjena, Jon här och jag är tillbaka på YouTube. Och den gången så kör vi lite Q&A. Hej, det är din vän Johan som heter Johan som råkar vara tillbaka på hemsidan YouTube igen med en video där jag svarar på frågor som ni har ställt till mig via programmet Instagram. Morsningen, detta är människan på YouTube som heter Johan och jag själv är tillbaka ännu en gång på hemsidan som är en videoplattform som kallar sig för YouTube. Denna episod ska jag besvara utförliga frågor jag har tagit emot av andra personer som följer min kanal på hemsidan YouTube på Instagram. Så första frågan är du snygg? Frågan kommer från Leo Dennerbro och han frågar, är du ihop med din morfar? Han är död. Nästa fråga kommer från Oliver Martinsson och han frågar, vart ser du dig själv inom 1000 år? Jag ser mig själv faktiskt ganska långt under marken, helt stendöd och uppäten av insekter. Nästa fråga kommer från Adde understreck boy och han frågar, vem är din mamma? Och sen har vi en följdfråga på detta och han frågar, vad är din mamma? Edvin Bogren frågar, vad gör du när du blir arg? Inom parentes, när du spelar. Min voice. Jaden Beckford undrar, om du fick göra en collab med vilken YouTuber som helst, vem skulle det vara? Nästa fråga kommer från Lins Sundin och hon undrar, skulle du vilja ha ben som fingrar eller fingrar som ben? Vänta. Skulle du vilja ha ben som fingrar eller fingrar som ben? Och jag skulle nog vilja ha, alltså jag vet inte, blir fingrarna liksom lika stora som ben då eller va? I så fall skulle jag nog ha, what the fuck? Jag skulle nog köra faktiskt på ben som fingrar. För att man vill ändå kunna gå. Eller nej, vänta nu. Vi går vidare till nästa fråga tycker jag, för att det är bra. Emily Soft undrar, show us din musiksmak. Fan vad pinsamt. Satt jag så här? Ja, jag hör inte det, men ja. Tycker du om ett nya fina hår? Tove Kranz understreck undrar, vad luktar dina fötter just nu? Svett. Johan Mims undrar, brukar du kasta iväg din telefon så den inte stör? Och jag, just precis då så stör telefonen mig så jag måste kasta bort den. Och nej! Fuck. Helvete. Elvis Junior understreck 11 understreck hiff undrar, är du en epatraktor älskare? Ja, jag älskar epatraktorer. Är du The Legend 27? Ja! Här är en ganska intressant fråga från Ellen. Om du fick välja, vad skulle du välja? tjock och onflik hår, smal och fult hår. Jag antar att du menar vilken av dem jag skulle vilja ha. Och jag skulle, jag vet inte riktigt, för det beror på hur tjock och hur smal.
För jag är redan smal och har fult hår. Så det vet jag ju redan hur det är. Men tjock och on fleek hår. Jag skulle nog faktiskt valt tjock och fult hår. Emilia Fransén understreck undrar: Johan, vem var din nyårskyss? Undrar vi alla. Jag är ensam. Nästa fråga kommer från Penny Pettersson och hon undrar: vad vill du ha mest? 1000 kronor eller 1000 stycken kekukake? Skjut mig i huvudet med ett gevär. Nästa fråga kommer från understreck Viktor Eriksson understreck och han undrar: vill du gifta dig med mig? Ja, Viktor. Ja, jag vill gifta mig med din mamma. Nästa fråga kommer från Engla Blomgren och hon undrar: kan du göra en sminkvideo med något fan? Blink smiley at Tilda Sjöblom. Jag behöver inte sminka er redan snitt. Nästa fråga kommer från Lovisa Maunsbach och hon undrar: kan du sjunga? Every time I kiss you, baby, like it's getting late. Every night I. Jag hoppas ni gillar den här Q&A:n och om ni gjorde det, glöm inte att lämna en stor fet like på den här videon. Men i alla fall, kika in denna videon. Jag tycker den är bra. Jag lovar att den är bättre än denna, för den här blev skitdålig.